Do you hand yoga? Oh. Är ni med? Ja. Ja. Shoot, baby. Ja, är ni med då? Ja. Är du med? Ja, jag är med här. Konstig kamera där. Ja. Är ni med då? Ja. Vems kamera är det här? Precis. Var det så i skolan också? Alltid de värsta teknikgrejerna. Kan ni säga vad det heter också? Ja, det verkar ju så. Ja, ni får tala om vad det heter. Kan du trycka så man får gå in och ta en bira? Ja, ja. Ja, är ni med då? Ja! Det här är bra. Bra. Jag tror du har fått med en hel del. Men är det så? Nej, han kör en filmkamera. Det har fel det. Ni kan ju vara blåst.